2014, natt och massa festfolk, det är ingenting jag gör om. Jag lämnar startgropen, där vi kallar plan har suttit ner på jobbet, har nu energi som fan. Och dum som jag var, tog jag en sväng förbi dig. Om inte var årets sämsta idé, så säg du har säkert flyttat till Berlin. Skaffa andrahandskontrakt, du ville vara som alla andra, och nu fick jag det sagt. Och innan jag drogs, du en stund utanför din bom. Jag investerar i dig, så börjar kronan att falla.